Okej, nu tar vi lavalek. Nu jävlar, nu kör vi lavalek. Nu är dags. Om ni inte gjort det än, bara examina den här kistan också. Jag ser. Mm. Den increasar lore om ni examinar. Alla vet att man vill ha lore i sig. Oh, där borta finns ju värsta grejen. Är det det som är lavalek eller? Nej. Så vi drar till det fortet där borta och kollar bara vad det är. Vadå? Fortet ni ser där borta. Det där är säkert någon sån här boss. Oh du, vi måste klättra och allting massa där. Det är ju jättelångt ner. Jo, men det kanske är bra att ha det på kartan, tänker jag. Okej, vi kan kolla vad det är. Bara gå dit, kolla vad det är. Men ska vi ta ettan först där borta så har vi klätt i skorna. Oj, jag tror jag råkar attackera ett monster, by the way. Jag råkar skjuta iväg en pil skitlång så det kommer någon jäkla beetle här nu. Ja. Ah. Den är 4 stjärnig. Vi kan ta lila gubben. Ja. Så länge vi har kvicksan så kan vi allt. Så. Man är ju ensam och har ingen boss. Vi tar lavaläken med en snabbis eller? Ja ah, okej, vi tar väl lavaläken snabbis. Lavaläken är 4 stjärnor. Ja, men Andreas har sagt att det går och vi litar på han till fullo. Vi har gjort det innan. Tro på dig själv. Ja, vi gjorde ju det här planes också. Det är så varje land vi är. Vi kan inte ta det och så tar vi det varje gång. Fast däremot, det var faktiskt ett ställe. Har vi fått bättre loot innan? Ja, nej, alltså jag har ganska bra loot nu. Alltså. Jag har 25 i damage. Det är bossen, jag ser han stora gubben där. Eller, nej, det vi kan ta bossen. Han! Vi tar bossen först då. Det var inte boss. Vi lägger alla en hög. jag tar alla igen, okej? Okay, ja, okej. Okay. Hur har du tänkt här? Okej, okay, vi tar de här tre små. Vi ser hur det känns. Okej, här. Menar, de tar ju skada. De tar skada, men de dör inte. Vilket tog du skada, Marcus? Jag tog ingen skada. Jag kan inte dö medan jag gör min attack. Hur mycket skada gör du då? 46, 50 typ. Det gör mer skada som är man räddar. Så jävla svårt att sikta med pilbåge. Fan också, det blir ett problem när min sån där slutar funka. Vi kan ju ta den. Det är inte liksom, det är inte omöjligt. Ska vi ta en sån stor boss och testa? Ett monstrosity. Jag har inte kvicksand i fickan. Nej, vi väntar och så planerar vi den perfekta stöten. Ja, den perfekta Jönsson stöten kör vi nu. Jag har ingen kvicksand i fickan. Går inte plocka upp sand va? Har alla fullt liv? Har du healat alla nu? Ja. Ja, jag tror det. Åh, jag lovar den här bossen kommer vara så jobbigt sen. Andreas, jag kom nästan att vi skulle förstöra oss nu, Marcus. Ja. Man såg ju så här health bar sen uppe på hörnet. Kan man inte göra så man ser det igen? Nej, det verkar jag inte. Jag kan inte se det, jag har inte bara stirrat på det. Jag ska se. Okej, jag har kvicksan. Options. Jag har hittat lite sand. Nej, jag tror inte det går faktiskt. Ja. Har vi kvicksan, då har vi allt. Ska vi ta en? Ja, är vi det? Har du kvicksan i fickan? Ja. Vi tar en fet bara. Ja, en fet va? Ja. Ta en sån. Nu kör vi. Ja, okej. Okay. Jag lägger lite bubblor här och du lägger kvicksan på mina bubblor, okej? Okay? När han kommer. Ja. Ja. Vad fint, så det är det alltså. Slå inte på bubblan bara, då försvinner de. Ja, de försvinner, ja. Oj, de... Då kör vi! Attackera! Han dör. Åh, vi stundar han. Han kommer ju dö på en... Stå inte åt det hållet. Vem är det som håller på då? Ja, det är min turtle! Han dör av min turtle! Han dör av din turtle! Kommer han tillbaka? Han är död! Så! Satet. Karamell. Vilket djur som ska ha det? Ja, men det här var ju lätt, så nu tar vi en fet och en liten. Det är som wave-spel där. Har du kvicksand? Ja, en sekund. Redo med kvicksanden. Här, så! Hero shout! Vad heter jag? Åh, jävlar vad jag slog på honom där! Wow, oh shit, vad är det här? Shit, jag behöver healing.
Tack. Okej, jag borde... Skelettet kommer ju loss snart. Jag borde inte göra någonting. Skelettet är löst! Shit, han är löst! Shit! He's loose! Åh, 12 sekunder kvar han efter mig! Eller någon, jag vet inte. Okej, jag ska snart gå. Akta! Det laggar så mycket också. Åh, bra! Du räddade mig så jävla hårt. Andreas, det var skitbra också. Jag ska skrubla tillbaka. Han går ut i kvicksanden. Ja, det var väl någon står ut i hållet. Fan, han går in i kvicksanden igen. Kom in. Kom in i sand. Han är död. Ja, han är död. Ah, visste inte att det här är så jag är jättesvag mot honom av någon anledning. Jävla svag här. Min båge har typ blivit trasig eller någonting. Jag slår bara ettor och skit på det här skelettet. Vi måste lära skjuta flera gånger samtidigt. Jävla han var svårare. Okej, nu har vi bara typ tre stycken stora bossar kvar. Ja, och den här stora är den. Jättestora. Men du, vi kan ta andra. Jävlar! Vilken... Oh my lord! Jesus Kristus! Ser ni han på minikartan också? Vilken jäkla... Men om vi bara tar så vinner vi direkt. Ja, just det, vi kan bara ta honom där. Han har 14 KHP alltså. Inga problem. Fast när han springer närmare oss så får han ju mer. Ja, alltså jag är lite blind på Andreas till 100% så att... Exakt. Andreas har lovat oss nu liksom rikedom efter detta så att säga. Ja, exakt. Okej, dra en bar till sätt. Dra en ganska långt så att vi inte råkar slå in honom. Okej. Det känns som... Ah, okej. Okay. Shit, jag behöver inte göra någonting. Okej, okay, han kommer. Bubbelkvicksand. Okej, okay. Kom då. Vad håller han på med? Jävla träsktroll. Men han är ju... Okej, okay. Här, då kommer han. Han är fast. Hero! Ja, vad 35 K har nu. Alltså det kommer ju ta 100 år, 35 år. Jo, jo. Men vi har kvicksand. Vilka feta vapen vi får, amen. Vi har tagit bort 3K. Redan? Oh! Shit. Alltså han kommer ju vara så jävla stark nu. Åh, oh, eller shit! 14 sekunder kvar till kvicksanden. Åh oh, jävlar, håll igång kvicksanden! Heala mig! Jag är snart död! Heala honom! Vi måste ha kvicksanden! Kvicksand! Okej, nu! Jag tar honom! Andreas, jag springer till dig. Ja, tack så mycket. Tack. Okej, håll han åt det här hållet. Håll han åt det här hållet. Tack ska du ha, Andreas. Tack för ditt stöd. Och tack till alla som... Jävlar! Måste jag tacka din familj och ge. Ja, tack till min familj och tack till min gamla lärare och min matant också. Nej! Shit, nej! Okay. Hero scream! Jenkins! Okej. Nej, låt han inte springa tillbaka! Nej! Han springer efter Andreas kanske? Ja. Det är efter Andreas som springer. Okej, vi springer efter honom då så att vi möter Andreas och... Ja. Han kommer tillbaka! Han är på väg tillbaka nu, han dödar din turtle kanske! Jag måste attackera honom, för annars kommer han... Han kommer heala upp sig. Okej. Okay. Han lägger ut i kvicksand framför honom. Han är fast! Hero! Okay. Oh! Han dör mig! Oh! Shit, okej, okay, han är stunnad! Oh! Okej, håll han i kvicksand så länge som möjligt. Vi måste få hit Andreas också, han är alldeles strax här. Vad han står kvar! Shit! Okej, spring mot Andreas! Åh, tack Andreas! Tack! Heala mig mer! Jag försöker! Hero shout! Jag dog direkt! Oh my lord! Shit! Okej, jag skyndar mig dit! Tack ska du ha! Jag skyndar mig dit! Okej, kvicksan! Nej! Alla måste till och vara i närheten när vi dödar honom. Ja, exakt. Ni får inte döda han utan någon heller. Ja, det är ingen fara. Han har 14 000 liv kvar. Han ska leva i 14 000 liv till. Alltså, han kommer bli så jävla kraftfull. Åh, han är stannad. Åh, nej!
Håller vi varför spelar inte mig för? De som skadar mest hoppan hjälper. Men jag kan inte skada mest. Nej, jag tar bara den som är närmast ibland. Uttalade du dig själv som bäst i hela vår lag för? Jo, det var ju bara på... på skoj. Är det fast, är det fast? Nice. Jag skulle vilja säga gå förbi alla andra och bara tar honom. Fan, vad minne det är som liv. Okej, okay, jag är här. Bra, Marcus. Okej, 11 K kvar. Okej, okay, hero! Han är stannad! Han är stannad! Han är efter mig! Han gillar Jakob nu. Jag gillar inte han! Kvar. Åh, han är stannad! Ta honom! Åh, oh, shit! Ah, gå baklänges! Han måste hitåt, han måste hitåt! Fet skala på honom. Få in en fet skala! Han har mycket HP. Han har fan 13 000 liv. Hade han inte 12? Ja, nu har han 7000. Heroic shout! Åh oh, jävlar vad död han håller på att... Åh, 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 spring! Jag kom smälta dig. Jävlar! Åh, nej! Nu har han vaknat till liv igen. Shit! Jävlar, när du kvicksade den där! 7 sekunder! Åh, oh, shit! Hjälp mig, hila mig, hila mig, hila mig! Okej, okay. Kvick, kvick! Kvicksand! Kvick, kvicksand! Vilken jävla pjäs det här är alltså. Ja. 10k nu. Okej, okay, heroic shot! Det var bara... Utan att passera gå. Åh, oh, det var utan att parkera gå. Utan att parkera. Okej, okay, han är lös, han är lös. Fri parkering! Fri parkeringsvakt, jävla sopa. Kom igen nu då. Åh, håll er vid liv nu när sliter liv. Okej, okay, tack Andreas för okay. Ditt... Håll er vid liv som fan! Var lite extra säkra. Kvicksand! Heroic shot! Okej, okay, hitåt. Han måste hit. Jag vet inte oh, vilket där, jag dog direkt! 6K! Se Marcus! Vänta mig okay. Nu! Skada inte barn! Skada inte nu! Bara men vi måste skada. Han kommer inte dö snart. Nej, 6K är så mycket. Ni kan ta det mer. Okej, okay, shit, han är lös, ja. 4K! Jo, men det är lugnt. Han älskar mig, jäveln. Åh! Oh. Med 4K hur mycket som helst. Ah. Plus att han verkar ju variera i HP också hela tiden. Han kommer få med upp den. Åh, ah. Oh, jag måste healas. Jag står honom. Mm. Okej, okay, ska jag kvicka honom? Tiden, han är kvickad. Okej, vi kör skara på honom nu då. Jag måste väl slå honom en gång eller? Jo, men du kommer hinna hit, jag lovar. 3K! Ja, okej. Ja, men då är det. 2K! Ja, vi har kontroll. Vi har kontroll. Okay. Heroic shot! Nej, jag dog. Nej! Fuck. Nej! Dog Andrea. Oh, crap! Kom hit allihopa! Ja, okej, vi är här. Eller nej, inte Andreas dock, men... Lägg ut kvickan så fort du kan. Och så får hålla han i schack. Han har 2K nu i alla fall. Han är 2K, han ja. Hålla han i schack. Jag skjuter lite på honom. Bara lite grann. Ja. Får de mer liv varje gång någon dör? Gå baklänges på honom så han inte kommer ut i kvicksanden. Ja. Mobaka. Han har 900 bara alltså, nu. Jag är så jävla... Jag kommer... Döde. Fan också. Jag kan köra här. Ta honom. Åh, oh, jävlar. Fan vad du laggar. Oh! Shit! 14 sekunder kvar till kvicksand. Ja, det är så jävla snabbt. Nej, gubb! Det drog mig gubben! Vad fan så jävla efter mig för? Åh! Oh! Shit! Oh, crap! Hjälp mig! Har du kvicksand? Nej! Är du här, Andreas? Ja, oh, rädda mig! Rädda mig! Fortsätt rädda mig! Fortsätt! Åh, yes! Okej! Nu tar vi honom! Ta honom! Död honom! Bara ta honom! Han fick nu är det dags! Heroic shot! Han kommer dö snart! Nu kör vi honom! Döda honom! Åh, okej! Ingen dör nu! Yes! Döda honom! Nej! Vad händer? Vad händer? Jakob dog! Det lagde till allting! Gör ingenting! Okej, vi gör ingenting! Han har bara 9 liv kvar! Han har bara 9 HP kvar! Vad gör han?
backar han för? Vad fan älskar mig? Dödade han inte? Nej, jag dog! Danne dog! Jag stundar dig. Oh my god. Man kan springa bara som fan. Jag försöker! Vänta, vart fan är han? Jag kan inte springa så jävla snabbt! Heala mig! Kom ner till mig! Oh my god. Jag är vid dig! Shit. Shit, det är inte bra det här. Så. Ja, oh, shit. Ja, det är lättare att jag bara springer för att jag tar skada! Okej, okay, Andreas måste överleva bara. Jag kommer snart med min sand. No, jag är snart död! Jag är snart död! Shit. Nej! Det är det precis hela tiden! Nej! Nej! Hur mycket liv har han? Ja, inte. Han har bara 9 liv! Okej, jag är på väg. Han är en fullblodig katt just nu. Alla här illa så fan! Illa så fan! Det är bara Dannes kvar. Jag är på väg, jag är på väg, jag är på väg. Jag vet inte försvinner, jag vet inte varför men... Okej, vänta, jag ser honom. Vänta. Fortsätt, han kommer direkt till mig. Kom ut, Eskar. Jakob slår en slag och genom den slår en slag. Okej, okay, vänta, vänta. Attackera inte honom än. Vänta, okay, vänta, vänta. Fan, jag är så jävla nervös. Så. Då, ett slag. Åh, jävlar du. The legendary book of crafting. Jag fick en 5-stjärnig boomerang. Jävlar. Jag fick en 5-stjärnig grej. Åh, jag fick en 5-stjärnig legendary bronze shoulders. Åh, 5-stjärnigt vapen. Åh, bra som fan. Åh, vänta, jävlar. Blev vi liksom asmäktiga på en gång i lava Danne? Ja, visst är det. Danne, vad fan är det för vapen? Ja, det är en boomerang 5-stjärnig jävla cylinder. Kolla på den här. Jävlar vad snabb den var. Jävlar. Holy crap. Danne, jag ser dig döda en av de här snubbarna. Okej, okay. Ska se. Kom hit, ni jävla... Fan, där ni är. Det är hans lillebror. Kom. Kolla. Jävlar. Min öra, min man. Jag vill testa att ta ett skelett för det. Asgrymma direkt. Alltså, men... fast det var ju inte enkelt att mörda den gubben. Nej. Men det var lätt att bli grym. Okej, ska vi ta alla andra nu här nu? Ja, det tycker jag vi gör. För att om vi får andra grejer så är det skitbra. Okej. Okay. Nu är den klar istället. Jo, men vi vill ha lite... Jag vill ha lite svär och grejer. Så. Men jag undrar, vad gör den där hopprepet? Och den där skon vet jag ju, det är för att klättra. Men hopprepet, vad gör den? Jag har ingen aning. Okej, okay, så vi drar till nästa ställe eller? Ja, vi har ju två ställen vid varandra här nu som vi kan ta. Ja, exakt. Så vi bara går förbi och bara mölar nu. Nu är vi hur grymma som helst igen. Boys, vi har fått samma rank som vi hade i förra stället. Vi sprang nyss omkring helt såhär. Det är inte hur grymma som helst, det är vi inte. Ska vi inte ta... Vad springer ni nu? Jag ser ingen här så att ni får... Jo, det här. Där jag är. Jag tycker vi drar sista bossen. Vänta, vart fan är du? Där, okej. Jag tycker det är rasist. Hoppar över alla kapitel direkt. Det är riktigt bra. Riktigt saftigt, tycker jag. Oh, här har vi gubbar här med 4 stjärnor. Ska vi hoppa på dem? Ja, vi tar allihop. Är du redo med kvicksand i fickan? Danne. Ja, för fan. Då tar vi dem här. Okej. Okay. Fan, vill du lagga? Så. Ja, är ni redo? Fixan du... Det är ju asdåligt. Okay, det är en tönt kvar som står och håller på och maler. Ja, men det är mig. Jävlar, jag laggar. Jag tror att han kan göra någonting och det kan han också. Fan vad han skadar. Så. Det är lugnt, vi grymmar nu, boys. Boys. Marcus, my boy. My boy. Mabo. Jag vill ta alla de där också. Ja, vi tar alla de där. Andreas har alltid rätt. De är ju lätta som as. Vi verkar ha ett sån här spawnställare efter det. Ja. Andreas är kunden och kunden har alltid rätt. Ja. Var tanken att vi skulle ta någon sand på de här eller ska vi bara köra på känsla?
Ah, jag dog! Dog du? Japp. Ja, det är en boss här. Ja, ja, han var ju skitbra ju. Vad fan? Han är ju mäktigast i... Ja, var det en boss där? Jag känner att det är en bra lomage. Där är blå. Men det är inte han, ett han sånt ställe man... Jäveln. Det är inget så här grymt ställe, eller? Nej, han är död nu. Ja, men jag tänkte att jag om ni får grejer... Han droppar inget bra. Nej, okej. Okej, ska vi se här. Utåt hit... Vänta nu. Det var hit vi ska springa. Skulle finnas en gubbe här någonstans som vi ska rädda. Nej, där finns Boris Plains där du är. Roris Plains. Boris Plains. Jaha, vad fan, vi har inte gjort den här. Ska vi göra någonting? Eller? Det är en goblin här någonstans. Nej, det var där. Jag sprang förbi han då. Eller vad fan? Nej. Det är någonstans okay. Här. Det är den här snubben. Vad fan, långt borta är Marcus? Jag är snart för att se det. Är, uppe på är det ett spanställe där borta, eller? Jag tror jag ser ett spanställe. Eller? Kan det vara det? Här borta, dit jag springer. Du, jag tror jag ser någonting här borta. Kan det vara här, gubben är? Ja, det är han. Han är instängd här. Ser ja. Mm, där. Kommer ni så innan jag tar han? Ja, ja, vem ja. Har nyckeln förresten? Ja, vem tog nyckeln? Ja, jag har den. Jag har nyckeln. Du har alltid nyckeln. Är ni i närheten? Jävlar vad instängd han var. Ja, vänta, jag kommer. Jag ser jävla dålig stamina. Så. Oj, fick du en stav, Andreas? Ja. Yeah! Så fick jag sämre båge än jag har. Jag fick bättre vapen. Men han kom inte ens ut. Ja, där. Ja. Ja, jag fick en asgrym shield. Den ser fan grym ut, den här shielden. Kolla på den. Oj, det ser ut som Marcus, eller Dannes vapen, gamla vapen typ. Ja. Nu är min weapon level hur grym som helst. Och... Jag fick en båge som var mycket sämre än den boomerangen. Varför ska man ha en sköld som ser så ovanligt ut och skydda någonting? Nej, sant. Någon kommer spjut bara hugger i dig. Jag har fan klarat min jävla sköld.